Nu är klockan 10 och vi ska alldeles nu strax sätta igång vårt seminarium för dagen. Och jag vill börja med att hälsa er varmt välkomna då till dagens rapportlansering. Jag heter Ann-Therese Enarsson och jag är vd på Futurion som är TCO och TCO-förbundens tankesmedja för framtidens arbetsliv. Futurion driver ju sedan ett år tillbaks ett forskningsprojekt om facklig makt och demokrati tillsammans med unionen. Och vi har gett ut ett antal rapporter under åren. Och det blir väldigt tydligt, tråden i materialet visar tydligt hur fackföreningarna bidrar till att stärka demokratin men också samhällets välstånd generellt. Den här gången har vi gett Högskolan Ersta Sköndal Bräcke i uppdrag att fördjupa sig i vad som driver människors engagemang och då särskilt det fackliga engagemanget och arbetet framåt. Svenskarna är ju ett av världens mest organiserade och engagerade folk. Vi har haft förmånen att ha ett starkt och levande föreningsliv i form av politiska partier, organisationer, idrottsrörelsen med barn- och ungdomsledare med mera. Men vi ser också att många av de traditionella organisationerna och folkrörelserna nu backar något. Så vi behöver få fler insikter och kunskap om vad som engagerar, varför och hur. Därför är jag extra glad idag att få lämna över ordet till dagens samtalsledare och moderator och wingman, forskningsledare på Futurion, Carl Melin. Varsågod. Ja. Tack. Tack Ann-Therese. Och det är ett spännande ämne vi ska diskutera. Jag ska snart här lämna över ordet till de två forskarna. Det är professor Johan von Essen vid Ersta Sköndal Bräcke. Och det är Susanne Wallman Lundåsen som är docent vid Linköpings universitet som kommer att presentera en studie och den kommer efteråt att kommenteras av Martin Linder som är ordförande i fackförbundet Unionen och av Rosaline Marbina som är ordförande i LSU. Men först och främst vill jag då önska Johan och Susanne varmt välkomna till det här samtalet. Välkomna. Tack så mycket. Tack. Och ni får köra igång helt enkelt. Och sen så återkommer jag med lite frågor och sånt. Varmt välkomna. Tack så mycket, Kalle. Och hej alla som jag tror sitter och tittar på och som kommer att se det här i efterhand. Det ska bli kul att prata både till och med er om den här studien. Det är jag som vi är ju redan introducerade. Jag är då Johan von Essen, det kan man nästan räkna ut. Och sen så har jag med mig min goda kollega Susanne. Vi har gjort det här tillsammans. Men det är ont om tid. Så att jag tycker att vi kliver på så vi hinner säga någonting. Så nu, Kalle, kan du byta bild. Jag ska säga att det är ju självklart så att den här ganska långa rapporten som är har väldigt mycket empiri. Vi kommer inte kunna beröra allting som står där, utan för er som kanske har läst eller kommer att läsa så kommer säkert flera av er undra, men varför tog de inte upp det där? Det är ju superviktigt. Hoppas det kommer upp i samtalet. Men jag och Susanne har gjort en rätt hård selektion för att få plats inom en kvart. Så liksom jag vill bara säga det från början att ja, det är jättemycket som inte är med. Hoppas vi får möjlighet att prata om det. Utgångspunkten, och det var därför som Kalle tog kontakt med oss, är ju att vi på Ersta Sköndal Bräcke högskola har studerat medborgerligt engagemang under lång tid. Jag och Susanne har varit inne i det arbetet under lång tid. Så att vi har en hyfsad kunskap om hur, i vilken omfattning människor jobbar ideellt och ger pengar och är politiskt engagerade och sådär. Men det gäller ju befolkningen i stort. Och så fick vi då frågan från Carl Melin om att göra en studie i fackföreningsrörelsen. Och det var ju jätteroligt för att vi har gjort alldeles för lite om sånt. Så vi sa med glädje, ja, det vill vi hemskt gärna göra för att den där delen av civilsamhället har vi studerat för lite. Och vi fick möjlighet att göra det. Så tack Kalle för det. Vår utgångspunkt är
både historisk, det vill säga vad är det, ur vilka rörelser kommer fackföreningsrörelsen? Alltså vad är det historisk bakgrund som finns? Det spelar roll och det kommer vi återkomma till på slutet. Men jag säger det redan nu därför att vi kommer att... En av våra frågeställningar är hur mycket av de gamla folkrörelsetraditionerna lever kvar här egentligen. Så det är en fråga som finns i materialet. En annan är hur förhåller sig det fackliga engagemanget till annan form av medborgerligt engagemang i det svenska civilsamhället. Och av undersökningstekniska skäl så kan vi inte säga så hemskt mycket om det vad det gäller i strikta jämförelser, alltså statistiska analyser. Men vi resonerar hemskt gärna om det, för det är klart att det finns massor att säga. Men vi kan inte ge strikta analyser så vi kan visa det på ett enkelt sätt. Men låt oss tala även om det. Vi har använt två typer av material. Dels har vi gjort, eller Ipsos gjort, en stor enkätundersökning, surveyundersökning om hur människor ser på fackligt engagemang och om de är fackligt engagerade. Och sen så har vi gjort en mindre intervjustudie med personer som är fackligt engagerade, och då är det i Unionen. Så ser det empiriska materialet ut, och i bakgrunden så ligger våra kunskaper om medborgerligt engagemang i Sverige. Våra övergripande syfte det var att ge mer kunskap om fackligt engagemang i det svenska samtida samhället. Och jag har tre frågeställningar. Vad utmärker de som är fackligt engagerade? Och det här ska Susanna alldeles strax prata om. Vad gör människor när de arbetar i fackföreningar? Det kommer vi inte säga så mycket om i vår inledande presentation, men återkom gärna till det om det finns skäl. Men framförallt kommer vi på slutet tala om vad betyder det fackliga arbetet för de som utför det. Det är de tre huvudsakliga frågor som har väglett vårt arbete. Så, take it away, Susanne. Byt bild, Kalle. Ja, vi ser att gruppen svarande i den här stora enkätstudien som uppger att de har gjort någon typ av fackligt engagemang är en ganska brokig skara individer. I den gruppen ingår en mindre grupp som bedriver sitt fackliga engagemang som anställda av en facklig organisation, exempelvis som ombudsman. Det ingår även personer som arbetar heltid på sin arbetsplats utifrån förtroendemannalagen. Och så har vi några grupper som är större. Den största gruppen arbetar fackligt, uppger de främst på sin lediga tid, inte inom ramen för anställningen alltså. Och en ganska stor grupp arbetar också deltid fackligt på sin arbetsplats utifrån förtroendemannalagen. Så det fackliga engagemanget, till skillnad mot andra former av ideellt arbete, sker under andra villkor, delvis på arbetsplatsen på betald arbetstid, men också på ledig tid som ideell insats. Så det är viktigt att ha med sig när vi analyserar den här gruppen vidare. Vi kan gå vidare till nästa bild. Ja, om vi då med hjälp av den här stora enkätstudien ska försöka säga vad som utmärker gruppen som är fackligt engagerade gentemot den övriga gruppen svarande, så kan vi se att det är en grupp som oftare är män än kvinnor. De är oftare något äldre än genomsnittet av de svarande. Ju äldre man är, desto oftare är man fackligt engagerad. Och det är en grupp som något oftare än övriga svarande har något högre utbildning, någon typ av eftergymnasial utbildning. Men det är mer, tillhör man det högsta inkomstskiktet av de svarande, så är man mer sällan fackligt engagerad. Och vad det gäller värderingar och uppväxt så svarar i högre utsträckning de fackligt engagerade att de håller med om påståendet att alla har en skyldighet att arbeta ideellt någon gång
i livet. Och den här gruppen har också oftare vuxit upp med föreningsaktiva föräldrar. Och det är en grupp som oftare tillhör sociala nätverk utanför ramen av föreningsengagemanget. Så är det grupper som ofta träffar andra i mer informella sammanhang. Men vi kan också se att det finns vissa skillnader mellan de svarande som är män och kvinnor. Och det finns också vissa skillnader utifrån vilket förbund, alltså de här övergripande paraplyorganisationen, om man tillhör ett LO-förbund, ett TCO-förbund eller ett SACO-förbund. Och det vi kan se vad gäller kön, det är att det är vanligare att unga män är fackligt engagerade än unga kvinnor. Och skillnaderna i fackligt engagemang utifrån den gruppen svarande som vi har i undersökningen är mindre ju äldre de svarande är. Det är omöjligt med de här data att säga om det beror på mognad, alltså en förändring hos individerna över tid, eller om det är generationsskillnader, att de äldre som är äldre nu var uppväxta under andra typer av föreningstraditioner och därför mer engagerade. De andra data som vi har pekar dock inte på att det skulle finnas väsentligt stora generationsskillnader, utan att det verkar vara, utifrån de andra data vi har om ideellt arbete, så verkar det inte tala för att det är så stora generationsskillnader. Vi kan gå vidare till nästa bild. Vad gäller motiven för fackligt engagemang så ställde vi en rad olika frågor till bara de som var fackligt engagerade. Om man främst var engagerad, man fick utifrån en skala gradera hur viktiga de här motiven var för ens egna fackliga engagemang. Så ser vi att de som man skulle kunna kalla för altruistiska motiven, det vill säga att göra något för andra, rankas genomgående högre än att förbättra sina egna villkor. Man rankar högre att förbättra arbetskamraters villkor och förbättra för alla arbetstagare än vad man gör och förbättra sina egna villkor. Men det är också viktigt att hålla fram att vi har andra frågor där man får också svara på motiv kring ideellt arbete, där de som är fackligt engagerade ofta lyfter fram hur det fackliga engagemanget kan bidra till nytta för dem i deras egna arbetsliv och fungera också lite grann som en merit i arbetslivet att ha varit fackligt engagerad. Så motiven är en slags blandning för att förbättra för andra, men också någonting som man kan ha nytta av i det egna arbetslivet. Johan. Mm. Ja, då har vi fått, Susanne, då har du givit oss en skiss över vilken den här gruppen är då i relation till andra. Och med andra menar vi människor som då inte är fackligt engagerade. Och någonting om motiven, och som vi ser i det, en komplex motivbild, och det där ska vi plocka med oss. Nu kan vi växla bild. Då tar vi ett jättekliv i den här rapporten och kommer då alltså inte tala med massa andra viktiga saker. Därför vi ville, för oss var det intressant att se hur ser förhållandet till politik ut. Därför att en utgångspunkt när jag och Susanne har talat om det här projektet är att ja, men det här är ju superintressant, därför att de här människorna sitter väl i en position där de både är en del av en arbetsplats och att man försöker göra det så bra som möjligt på sin arbetsplats, men också i ett politiskt sammanhang. Och hur ser den där spänningen eller dynamiken ut? Och därför frågade vi rätt mycket om politik och värderingar. Det ni ser nu i den här tabellen är ett sätt för oss att mejsla fram en
ska vi kalla den, en idealtyp eller ett medborgerligt ideal som vi har kallat för den aktiva medborgarskapet. Och det kommer ifrån den, alltså folkrörelserna, hur det skapades ifrån som de växte fram under sent 1800-tal och framåt. Och det är ett väldigt viktigt ideal i Sverige. Man skulle kunna säga att den mycket framgångsrika svenska moderniteten och välfärdsstaten vilar till stor del på den här idealet. Och det här idealet betyder att man har en plikt att bidra med någonting. Gör din plikt, kräv din rätt. Och det andra är att genom att vara engagerad så får man också en plats i det demokratiska samhället. Alltså man kan alltså ta plats i politiken. Så det är en pliktdel och en, vad ska vi säga, deltagande del. Och när vi då gör den där analysen så visar det sig att de fackligt engagerade stämmer in i större omfattning i en andra på det aktiva medborgarskapet. Alltså de här två delarna. Och det är den näst sista raden, instämmer i det aktiva medborgarskapet. Och det ser ni att fackligt engagerade instämmer påtagligt mer i det. Det får oss att tro, det här är vår tolkning, så här långt kommer man med den data vi har. Men vår tolkning är att i de fackliga organisationerna, i fackförbunderna, i den fackliga rörelsen, i den fackliga kulturen kanske vi ska säga, så lever de här idealen. Och dessutom är det så att de som blir fackligt engagerade ofta är uppvuxna. Det kan vi också visa. Vi har inte visat den bilden, men det kan vi visa. Är uppvuxna i familjer som har traderat med traditionerna. Så att Kalle sa, eller om det var, det sades att folkrörelserna är på tillbakagång. Och jag är inte lika säker på det. Alltså jag tror att de svenska folkrörelserna är betydligt mer levande än man ibland gör sig gällande. Och det visar vi i den här bilden. Då kan vi gå vidare till nästa bild. Så det är ena sidan. Men när vi i intervjuerna börjar prata politik så kommer en mycket mer komplex relation till politik. Den visar sig. Och det här är citat ur intervjuerna. Och de exempel på där intervjupersonerna säger att nej, men jag vet inte hur politisk jag är och jag har inte så mycket med det att göra och jag tar avstånd från det och man vill distansera sig ifrån en politisk position så att säga. Nu ska jag blixtsnabbt försöka visa något viktigt här. Vi tror att det här kommer sig av att med politik så förstår man partipolitik. Alltså med politik så sätter man likhetstecken till att vara engagerad i ett visst politiskt parti. Och det tar dessa personer mycket bestämt avstånd ifrån. Nej, vi är inte partipolitiskt organiserade. Vi är till för alla. De värderingar vi traderar är grundläggande och har med alla att göra. Och så här finns det en distansering till det politiska. Men i politisk teori eller politisk filosofi så finns det ett annat sätt att se på politik. Nämligen att politik är ett vidare begrepp än just partipolitik och det som händer i riksdag och regering och så. Utan att de saker vi gör och tycker i samhället som rör oss själva och andra har en politisk innebörd. Och vår tolkning här är då att eftersom man tar avstånd ifrån partipolitiken så tar man också avstånd ifrån det andra. Det blir alltså apolitiskt eftersom man inte har något språk för eller en tanke kring att även om man inte är partipolitiskt organiserad eller orienterad så kan man ha en politik, kan det man gör ha en politisk innebörd. Susanne, ska nu wrap it up. Och då kan vi byta bild. Ja, så... Oj, nu hör jag mig själv. Slutsatserna från rapporten det är att de fackligt engagerade är en heterogen grupp. Som vi visade också inledningsvis. Och det liknar till viss mån den här gruppen av ideellt engagerade som vi ser i andra studier av ideellt arbete, men det skiljer sig också en del
gentemot den här gruppen, bland annat vad gäller betydelsen av inkomst och utbildning till exempel, och skillnaderna mellan kön, att det är en tydlig överrepresentation av män. Och som Johan nyss sa så bär den här gruppen i viss mån med sig folkrörelsetraditionernas idégods och värderingar. Men det är insatt i det här vidare engagemanget i ett civilsamhälle. Och just som Johan nyss sa, det är en komplex syn på förhållandet mellan fackligt engagemang och politik. Vi ser bland annat att de som uppger sig ha gjort olika former av politiskt deltagande i enkäten och samtidigt är fackligt engagerade, det är främst de som är fackligt engagerade och engagerade också i någon annan typ av förening som är mer politiskt aktiva. Och vi har försökt att sammanfatta gruppen fackligt engagerade genom att, ja, med en datadriven metod som heter klusteranalys. Och då får vi fram tre grupper av fackligt engagerade, där man kan säga att en grupp är vad vi skulle kunna etikettera som de föreningsaktiva. Det är något oftare män, lite äldre män som är aktiva i andra föreningssammanhang än just fackförbund också. Och det är en grupp som ofta själva blir tillfrågade och engagerar sig fackligt. Och sen finns det en annan grupp som där det finns lite mer kvinnor, som är en grupp som är lite yngre än den första gruppen. Och det är vanligare att man tillhör LO eller TCO än Saco i den här gruppen. Och det är människor som har ett starkt engagemang för fackliga frågor som utmärker den här gruppen. Och de bor oftare i storstadsområden. Och det här är den grupp som lägger mest tid på sitt fackliga engagemang. Sen har vi den tredje gruppen där det är vanligare att man återfinns i något Saco-förbund som har ganska svalt intresse för de fackliga frågorna. Och man uppger att man utför fackligt arbete ofta på fritid. Och man har ofta själv valt att engagera sig fackligt, och man lite då i kontrast till den här genomsnittliga bilden, så är den här gruppen en grupp som prioriterar egenintresset i det fackliga engagemanget mer än allmänintresset. Ni kan läsa vidare om det här i vår rapport. Så avslutningsvis så vill vi poängtera att det är en heterogen grupp, både i form av engagemang, hur mycket tid man lägger, om man gör det yrkesmässigt eller på fritiden. Och vi ställer också frågan då avslutningsvis om den här heterogeniteten i gruppen också speglar den heterogenitet, alltså den olikhet och mångfald som också finns i arbetslivet, i förvärvsarbetet, som ändå fungerar som den rekryteringsbas som finns till fackligt engagemang, att man hämtar personer från det arbetslivet och att det också präglar vilka det är som är fackligt engagerade. Så här stannar vi vår presentation. Tack Johan och Susanne för en intressant föredragning och för en väldigt läsvärd och spännande rapport. Det har varit väldigt intressant och jag hoppas att många kommer att läsa den. Och den går också att hämta på Futurions hemsida för den som vill läsa mera. Och man kommer som sagt också kunna se den här presentationen i efterhand. Jag har
Några frågor. Jag tänkte börja med, var det någonting som förvånade er särskilt mycket? Ni har ju studerat väldigt mycket andra former av engagemang. Men var det så att ni hade någon fördom eller föresats när ni började titta på fackligt engagerade som så att säga inte riktigt stämde med det som studien visade? Johan, vill du börja? Nej, jag ska börja. Ja, men det speglar ju mitt forskningsintresse också, så det blir ju lite kanske skevt då, men det handlar ju om mig också. Nej, men jag blev väldigt fascinerad över den här dubbelheten i relation till politik. Till del berodde det ju på att jag inte kan den fackliga, vad ska jag säga, kulturen tillräckligt väl, och det lärde jag mig under tiden, nämligen det viktiga att vara partipolitiskt obunden. Och det där tog lite tid för mig att tugga i mig, men även när jag hade gjort det, så måste jag säga att den här ambivalensen i relation till politik som jag framförallt såg i intervjuerna, den fascinerade mig och förvånade mig, det måste jag säga. Det är inte det enda, men om jag ska peka på något så är det väl det. Okej. En annan fundering, något som jag tänkte på, det är det att ni skriver att bland yngre så är det fler män än kvinnor som är faktiskt engagerade. Det där är lite intressant, för när man tittar på andra studier som till exempel ungdomsbarometern och sånt, så tittar man ju på unga kvinnor eller tjejer kanske snarare. De, när det gäller identitet, så identifierar man sig ofta med sånt som klimatvän eller feminist eller vegetarian eller liknande. Alltså sånt som är ganska värderingsdrivet. Medan unga män eller killar i högre utsträckning kanske identifierar sig med gaming eller någonting liknande. Av det skulle man ju nästan snarare dra slutsatsen att ideellt arbete och engagemang borde vara större hos unga kvinnor än bland unga män. Men hur ser det ut om man tittar på andra typer av ideella organisationer? Är mönstret samma där, eller är det just inom facken som killarna dominerar bland de yngre? Eller dominerar, men överväger? Nej, din fråga, Susanne. Oj, vad gäller andra typer av ideellt engagemang kanske du kan svara bättre, Johan. Jag har inte riktigt den här könsbalansen och åldersfördelningen i huvudet. Men jag tänker att det här kan ju vara frukten av andra bakomliggande faktorer som kanske inte har så mycket med... Dels kan det höra ihop med det som vi skriver, att yngre män kanske oftare får frågan att engagera sig fackligt än yngre kvinnor. Men det kan också hänga samman med, ja, till exempel den överrepresentation som finns bland kvinnor på akademiska utbildningar. Kvinnor kanske i genomsnitt kommer ut lite senare i arbetslivet. Och jag vet inte, det blir liksom, det kan vi inte riktigt säkert säga med de här data. Du får svara, Johan, angående andra typer av ideellt arbete och hur det ser ut vad gäller kön och ålder. Mm, jag ska göra det, även om det faktiskt är så att du, Susanne, kan det där bättre än jag. Och jag säger så därför att jag och Susanne skrev en rapport för några år sedan där du Susanne gjorde en statistisk analys av könsbalansen och kunde visa att tar man bort idrotten ur det svenska ideella arbetet så tar man bort övervikten män. Alltså det är fler män än kvinnor som jag arbetar ideellt. Och det kan totalt förklaras av idrotten som är mansdominerad. Det är väldigt stor i Sverige. Vad det trodde du skulle säga, Susanne. Men jag tänkte på utifrån ålder, yngre personer. Ja, jag förstår. Men jag ville att du skulle säga, för det är du som gjort analysen. Ja. Vi behöver inte fördjupa oss jättemycket i det där. Men det är väl klart att det där låter ju som något spännande att titta vidare på. En teori jag spontant har är ju att engagemang på arbetsplatsen, vilket fackligt engagemang ofta har, kan ju också vara någonting man avvaktar med, till exempel efter det att man har avslutat eventuella föräldraledigheter och sånt, där vi vet att även om det går åt rätt håll så är det ju fortfarande så att kvinnor tar ett större ansvar för det. Och det är lite intressant tycker jag, om man ser på den här kvantitativa studien, att bland män
som har hemmavarande barn är det vanligare att vara fackligt engagerad än vad det är för kvinnor, alltså för en man som blir förälder, om man ska tolka, kan man tolka data, så ökar det sannolikheten att man ska engagera sig fackligt. Och jag har för mig att det var främst så inom LO-förbunden. Och man kan ju liksom fundera vad det beror på. Att man kanske mer blir vaksam på risker som finns i arbetslivet och vill vara med och liksom förbättra det när man har blivit förälder. Får jag peka på en sak till? Och det är ju den här klusteranalysen som då du har gjort, Susanne. Alltså, och det är ju något intressant där att det här, de föreningsaktiva, de är oftare män. Och då skulle man kunna tänka sig att där flyter en gammal tradition in som har, inte nödvändigtvis bara har med fackligt engagemang att göra, utan som har med just föreningsaktivitet i Sverige att göra. Och där är det oftast män. Men däremot de mer renodlat fackligt engagerade är oftare kvinnor. Vi kan ju inte visa det med den här datan, men en hypotes skulle kunna vara att de föreningsaktiva bygger på en könad struktur där män oftare än kvinnor är engagerade. Ta idrottsrörelsen till exempel. Medan de fackligt engagerade är något annat. Och där är det. Vi kan inte visa att det är så, men det skulle kunna vara en hypotes. Ja, vi stannar där för nu. Och ni kommer, Johan och Susanne, ni kommer kunna komma tillbaka senare i samtalet. Men nu ska jag introducera Martin Linder som är ordförande i Sveriges största fackliga organisation, nämligen Unionen. Varmt välkommen, Martin. Tack så mycket. Jag tänkte att du får kommentera i stort och sen så ställer jag några frågor till dig. Ja, men det kan jag gärna göra. Tack så mycket för möjligheten att göra det och tack så mycket för rapporten som jag också haft möjlighet att ta del av i lite större utsträckning än det som tilläts i presentationen idag. Så jag har ju tagit del av hela rapporten. Så det ligger väl till grund för lite grann mina reflektioner som jag tänker ge nu. Och det kan vara också värt att säga liksom att mina reflektioner nu blir ju från ett väldigt tydligt liksom, fackligt, i mitt fall, Unionen-perspektiv. Och när man tänker på medlemsengagemang så tycker jag till att börja med att det kan vara viktigt att säga att man faktiskt som facklig organisation kan välja hur viktigt man tycker medlemsengagemanget, aktiva medlemmar, förtroendevalda är för ens organisations verksamhet. Man kan faktiskt välja lite olika vägar där. Vi i Unionen har ju valt, beslutat och har bestämt oss för att vi både här och nu framöver vill verkligen se till att vår organisation behöver och vi vill att den ska byggas just på medlemsengagemang, aktiva medlemmar och förtroendevalda. Och det är därför vi tycker de här frågorna är så väldigt viktiga. Tittar man specifikt på det fackliga engagemanget så reflekterar jag när jag tar del av den här rapporten kring, jag hittade på något ord där, liksom de goda förutsättningarnas paradox. Man ska ha en sån här one-liner så kommer folk notera nu. Goda förutsättningarnas paradox, liksom. Och då tänker jag, jämfört med mycket annat ideellt föreningsarbete så har ju vi fantastiska förutsättningar för att bedriva facklig, en del av den fackliga verksamheten i form av förtroendemannalagen och medbestämmandelagen som ger oss både förutsättningar i form av tid och ekonomiska förutsättningar i form av förtroendemannalagen. Och medbestämmandelagen ger oss självklara arenor för att också bedriva den fackliga verksamheten. Och det är ju i grunden något otroligt bra. Men jag tror också att det finns något här som vi i fackförbundet behöver liksom se att det finns också liksom paradoxer inbyggda i detta. Och då tror jag att för oss är det väldigt viktigt att sortera i vad som är form och vad som är engagemang. Man kan ju förenklat och kanske lite provocerande säga att man kan ju vara en väldigt engagerad medlem utan att man har ett förtroendeuppdrag i en facklig organisation. Och ganska ofta så tror jag att vi drar likhetstecken med att vara engagerad medlem, med att man har ett förtroendeuppdrag. Men det behöver ju faktiskt inte vara samma sak. Och det kanske är lite mer provokativt att säga att man kan ju faktiskt ha ett fackligt förtroendeuppdrag utan att vara speciellt engagerad. Så jag tror att det här med form och engagemang är väldigt viktigt för oss att sortera i.
Och så vi har ju väldigt fantastiska förutsättningar att bedriva en del av vår verksamhet enligt förtroendemannalagen och MBL, för att ta två exempel. Det finns fler. Men det leder ju väldigt också ofta till att det bygger på att man med den ganska lilla tid man ofta har till förfogande för sitt fackliga arbete primärt använder den tiden till att sitta i dialog, förhandling, diskussion med arbetsgivaren. Och det lyfter ju fram delvis i den här rapporten också då, att man beskriver att man ofta kan känna att man nästan har en mer nära relation med sin arbetsgivare och chefer och arbetsgivarföreträdare i sin fackliga roll än man ibland har med medlemmarna man ska företräda. Så jag tror att det är väldigt viktigt att återigen sortera i det här med form kontra engagemang. Och där vi i Unionen tror jag att det är väldigt, väldigt viktigt att hitta former och förutsättningar för att inte bara inom citationstecken då, det är verkligen bara inom citationstecken, upprätthålla liksom dialogen med arbetsgivarna, utan det måste bygga också på en nära dialog med medlemmarna. Och ibland tänker jag att man skulle kunna göra ett sånt här fiktivt stresstest på våra fackliga organisationer, att man leker med tanken, och den kanske, jag hoppas inte det händer, men det skulle ju i teorin kunna hända också, att faktiskt förtroendemannalagen och medbestämmandelagen försvinner. Det skulle vara ett spännande, fast inte så trevligt, och jag vill inte att det ska hända, men i alla fall i teorin test på hur mycket engagemang utöver de här formgrejerna i form av förtroendemannalags engagemang, MBL-arbete, finns det i den fackliga organisationen. Det blir ju en mer rättvisande bild kanske när man ska jämföra de fackliga organisationerna med delar av civilsamhället i övrigt. Och här tänker jag att en av våra viktigaste utmaningar, och det här har också en koppling till rapporten, där jag tycker att man kan, om man pratar om kollegorperspektivet, liksom, kollegor emellan, medmänniskor emellan, så tycker jag den här rapporten visar på att det finns liksom ett stort engagemang. Man vill engagera sig i de frågorna. Frågor som hur har vi det på jobbet, kunna lära oss nytt och utvecklas, rättvisa löner, ingen kollega ska behandlas orättvist eller dåligt. Man ska få chansen att förstå och kunna påverka den verksamhet man finns i. Att både mamma och pappa ska kunna kombinera jobb och föräldraledighet. Att man ska kunna ha en schysst pension. Jag läser in i den här rapporten att den typen av frågor finns det liksom ett nära och självklart engagemang i. Sen fackligt kallar vi de här frågorna som jag radade upp inte det som jag kanske sa nu, utan vi kallar det arbetsmiljö, kompetensutveckling, lönebildning, diskrimineringsfrågor, MBL, jämställdhet och pensionsförhandlingar. Och det är ju formfrågan, så jag tror att vår största utmaning i de fackliga organisationerna är just att gifta ihop det här kollegaperspektivet med liksom de fackliga formperspektiven och inse att det är samma saker, och det är också saker som vi har förmån att ha väldigt bra förutsättningar att bedriva jämfört med många andra föreningar och delar av civilsamhället. Jag tänker stanna där, Kalle, inledningsvis. Tack, Martin. Intressanta reflektioner. Jag tror också det att man ibland som är inne i systemet, vad det än är, ofta använder kanske mer formspråk än vad det egentligen är man jobbar och strävar efter. Jag har några funderingar där. Det är ganska tydligt i rapporten att väldigt många engagerade kommer från hem och traditioner. Alltså man har liksom växt upp och lärt sig att man har ett ansvar för att engagera sig i samhället, för att hjälpa andra och liknande. Du brukar ju ibland när det gäller facklig rekrytering prata om att det finns liksom inga fina eller fula skäl till att vara med i facket. Man brukar diskutera i vilken utsträckning ska liksom facket vara en kamporganisation eller jobba med solidaritet och sånt, kontra kanske mer jobba med service och stöd och försäkringar och liknande. Kan det finnas en motsättning här mellan kanske förtroendevalda som kanske väldigt mycket bottnar i en del av det fackliga uppdraget och att många som är medlemmar kanske är mer av någon slags, ja, men jag vill ha en försäkring och veta att när det blir strul så finns det någon jag kan få hjälp av. Ja, alltså jag tänker ju inte ifrågasätta forskningen så att säga. Jag tror säkert också när jag tänker tillbaka på mina många år i fackligt arbete i olika sammanhang att det har säkert varit liksom statistiskt fler som ändå har liksom någon föreningsvana med sig i bagaget. Men jag tycker mig också ha träffat på att det finns liksom
Det finns fackligt engagerade, fackligt förtroendevalda som kommer in i uppdraget på väldigt olika sätt. Liksom. Antingen utifrån att man har det här liksom lite plikt, att man ska faktiskt engagera sig. Lite grann som nämns i rapporten. Eller att man har liksom en nära till att vara del av föreningar. Men jag tycker mig också ofta träffa på många som har liksom ett ganska pragmatiskt hands-on sätt i att man, det händer något på arbetsplatsen där man tycker att arbetsmiljöfrågorna börjar spåra ur och man ser det som ett sätt att börja engagera sig fackligt och sen fortsätter man med det. Och då har man kommit in i det på ett annat. Så jag skulle nog säga att vi har en ganska bred palett av olika typer av engagerade medlemmar och fackliga företrädare, förtroendevalda i vår organisation. Och jag vill nog även säga här, som jag säger runt det andra, att det finns, jag tycker det är ganska viktigt att hålla fast vid att det finns liksom inga på förhand goda eller dåliga skäl att engagera sig, utan det finns olika. Vi är en ganska bred kyrka i det sammanhanget, för att citera någon annan som har sagt något liknande. Ja, tack Martin. Du kommer också återkomma i det avslutande samtalet. Jag ska nu släppa upp Rosaline som är ordförande i LSU och höra hennes kommentarer och reflektioner kring den här rapporten. Välkommen. Tack så jättemycket. Först och främst vill jag tacka Susanne Wallman och Johan von Essen för er forskning. Och det har varit så spännande att få läsa igenom rapporten. Innan jag vill kommentera den så vill jag besvara den frågan som Carl ställde till er om hur fördelningen när det kommer till ungdomar, alltså könsfördelningen kommer till ungdomar ser ut. Och i och med att jag är ordförande för LSU, Sveriges ungdomsorganisationer, så har jag koll på det här. Och jag tänker att jag vill presentera lite information. Och att i ungdomsrörelsen, alltså organiserade barn och ungdomar i Sverige, så är det majoriteten flickor, tjejer och kvinnor. Jämför om man till fördelningen då. Och det kan man jämföra med andra folkrörelser som idrottsrörelsen där majoriteten är pojkar, killar, män. Och där är något vi ser då i ungdomsrörelsen är hur liksom, inte jämförelse med idrottsrörelsen utan jämförelse generellt i civilsamhället är liksom hur underfinansierade ungdomsrörelsen är. Samtidigt som majoriteten består av just alltså kvinnors engagemang. Men jag ska inte gå in mer i det. Det finns jättemycket att säga där. Men jag vill bara, jag tänkte besvara den. Och här för vi genomför undersökningen LSU. Och våra medlemmar har beslutat om att vi vill att det ska göras forskning på ungdomsrörelsen. Så det kanske är väl en uppmaning till alla forskare att kolla mer på ungdomsrörelsen. För där finns vi skiljer oss på många sätt från resten. Men tillhör också det här klassiska folkrörelse liksom, traditionen. Men jag går vidare till själva rapporten. Jag vill börja med att lyfta motiven som jag tycker är vackra att läsa om. Och något som jag känner saknar eller motiven i sin helhet på något sätt representerar är ju det fackliga löftet och delar utav det. Jag tänker jag ska läsa upp det nu för jag tycker det behövs i den här sammanhangen. Och det fackliga löftet då, att vi lovar och försäkrar att aldrig någonsin under några omständigheter arbeta på sämre villkor eller till lägre lön än det vi lovat varandra. Vi lovar varandra detta i den djupa insikten om att vi alla håller detta löfte så måste arbetsgivaren uppfylla våra krav. Och som sagt, de motiven som beskrivs är kopplade på det här fackliga löftet på ett eller annat sätt av vissa omformuleringar utav det. Och det gläder mig att se. Sen så hoppas jag att vi kan använda det fackliga löftet mer för det på något sätt kopplar an till ett historiskt erkännande. En annan reflektion jag har är just att det som nämns mot intervjupersonerna inte gav uttryck för en annan samhällssyn än att arbete ställs emot kapital i en konflikt. Att det snarare handlar om att upprätta en balans mellan arbetsgivare och arbetstagare och att man ser dem som jämbördiga, att det finns en jämvikt. Och det tror jag är både ett resultat av arbetarrörelsens hårda arbete under åren, allt från kollektivavtal till MBL och mer. Fredsplikt på arbetsplatsen,
samverkansavtal och alltså, de formerna har utvecklats successivt och självklart ska vi ta del av dem. Och att både arbetsgivare förstår vikten av arbetstagare och att arbetstagare förstår att arbetsgivaren förstår det. Men jämvikt eller att man är jämbördig, det tycker jag är en utmaning att det finns engagerade som uppfattar det. För det tycker jag inte stämmer när det kommer till kapital. Egentligen alla former av kapital nästan. Så arbetarrörelsens styrka är ju att samla människor. Och där står ju, och det är en del av röstbärarrollen, så jag kommer in på den alldeles strax. Och sen är det en utmaning också att facklighet inte anses vara politiskt. Det är politiskt på alla sätt och vis, men inte partipolitiskt. Och det är en jätteviktig distinktion. För jag tror att det är många som, och det ser vi en tendens generellt till, att ett sätt att trycka undan åsikter är att beskriva dem som partipolitik. För det finns en, och det är också ett problem att det finns en rädsla att vara kopplad till partipolitik. Om man menar då att det finns någon form av agenda i det. Och här måste alltså folkrörelser och olika civilsamhällsorganisationer stå starka i att alla har sin egen ideologi. Som kanske kan baseras på en höger-vänster-skala eller Galtan. Liksom, men alla har sin egen ideologi och behöver stå stark i det. Utan att tillåta att man står i förhållande till partier. Utan man är sin egna organisation. Precis som partier är en del av civilsamhället och folkrörelser. Så att det tycker jag också är en utmaning. Och här behöver vi vara bättre på begreppen. Och hoppas att federationerna blir, och paraplyerna blir bättre på att också både utbilda om det liksom, och distinktionen och våga stå stark i det här är vår ideologi. Och det spelar ingen roll ifall ni kallar oss vänster, höger eller hit och dit. Det här är för oss grundläggande. Och det har våra medlemmar beslutat om. Punkt. Röstbärarrollen för mig är jätteviktig. Och den liksom arbetar ungdomsrörelsen med. Så folkrörelsen för barn och ungdomar. Men jag tycker jag ser den generellt urholkas i Sverige. Och här finns det, även om det var en tabell som beskrev procentuell fördelning av vilka som engagerar sig var. Och det, jag är glad att höra att det ändå finns ett om man jämför med andra grupper, liksom ett stort engagemang i intresseorganisationer och fackföreningar. Men vi måste också se till resurser. Och här ser vi, jag tror att det är Handelshögskolan som tar fram forskning kring det, att här ser vi en förskjutning att idéburen välfärd får mycket mer resurser än fackföreningar men också religiösa organisationer och intresseorganisationer. Alltså de som jag tycker har liksom de som är folkrörelser. Och det här är en jättestor utmaning som kopplar an till vår demokrati. För jag brukar säga att utan ett starkt civilsamhälle så finns inte en stark demokrati. I och med att det är folkrörelser och civilsamhälle som ansvarsutkräver och ser till att människor har tillträde till sina fri- och rättigheter, alltså röstbärarrollen. Och då andra delar av rapporten lyfter att det fanns vissa som ansåg att man skulle kunna ta kontakt med politiker eller tjänstepersoner, delta i demonstrationer och liknande. För återigen, liksom det mest kraftfulla all organisering har, inklusive den fackliga, är ju att vi har människorna. Och med människorna trycker vi mot system. Och i det här fallet då kapitalet eller arbetsgivarna. Och att den synen förändras, det tror jag, det förändrar hela liksom arbetarrörelsen i min mening. Och att fackföreningar fördjupar demokrati. Och här såg vi, det var också en tabell som beskrev det. Jag tycker dock att vi behöver mer idéutveckling i fackföreningar. Jag vet att det finns tankesmedjor bland annat för Turion, men fackföreningar själva behöver idéutveckla. Och det ser jag om nutidens frågor kring arbetsrätten. Och vi behöver vara närvarande på arbetsplatser och förstå att vi någonstans har... Jag tänker på hur homogena, alltså hur homogen grupp är. Så vilka kan vi, rekryterar vi inte och så. Och för mig är det allt det här är någon form av effekt av amerikanisering. Att vi har lite släppt in de idealen och tankarna till ett system som har varit ganska starkt i Sverige.
Och hur kan vi gå tillbaks till just den här röstbärarrollen som jag tycker behöver stärkas inom alla delar, inklusive då alltså fackföreningen och arbetarrörelsen. Jag har mycket att säga. Jag har kommit halvvägs nästan. Men jag ser att Carl vill komma in. Det enda jag vill säga på slut då, är vi behöver en ny maktutredning för att förstå hur arbetarklassen ser ut nu. Och det skulle vara spännande att se också etnisk bakgrund. För att Sverige ser inte ut som det gjorde för 30 år sedan. Ja, så det var, det blev en slutrurs på slutet. Tack. Ja, nej, jag hoppas att du får tillfälle att utveckla det här mer. Det är verkligen intressant att tråda. Jag tycker det här med etniskt tycker jag är intressant också därför att Sverige ser annorlunda ut och det är klart att de faktiskt engagemang i alla fall delvis är något man får med sig hemifrån, även om det inte är det enda, så är det klart att då familjer där man kanske inte har den traditionen eller man kanske kommer från länder där det inte finns några, där fackföreningar är väldigt små eller svaga eller kanske till och med förbjudna. Så det är väldigt intressant. Jag tänkte också på det här du sa om ungdomsrörelsen. Att det är klart, jag tror att samtliga politiska ungdomsförbund utom Ungsvenskarna, Sverigedemokraternas ungdomsförbund, har just nu tjejer som ordförande. Vilket ju säger någonting i alla fall. Jag tänkte bara en kort fråga till dig innan vi släpper upp alla andra. Och det är liksom, om man går tillbaka till kärnfrågan. Om du skulle försöka övertyga en ung människa om varför den borde gå med i facket och engagera sig där. Vad skulle du liksom vara, vad skulle vara huvudargumentet? Vad tror du skulle fungera för att få en ung, kanske ganska politiskt ointresserad person eller fackligt ointresserad att vilja ta på sig ett fackligt uppdrag? Tack så mycket för frågan. Jag skulle först och främst vilja förstå vad är viktigt för den personen och på den arbetsplatsen. Och sen skulle jag vilja med den information jag har så här, informera om vad arbetarrörelsen innebär, betyder och vad den betyder för vår samtid. För jag är helt och fullt övertygad om vikten av arbetarrörelsen och fackföreningar nu. Och vi kan absolut hänvisa till liksom en historia. Men det behöver vara relevant för alla nu också. Och då tror jag att vi behöver göra en analys kring hur ojämlikheten ser ut i Sverige. Och liksom exempelvis för ungdomar, så här, vad är viktigt i deras engagemang? Och vad är viktigt för deras liv? Handlar det om... utifrån de kategorierna att, liksom att skapa ett bättre samhälle, och det vi kunde se på de här typerna var att de flesta ungdomar engagerade sig mer för sig själva liksom. Och utifrån det får man ju utforma argument, men jag har inte just nu så här, det här, men jag vill ändå bottna i liksom, inte bara det här är förmånerna ni kan få, utan så här, vi kommer att försvara er, vi kommer förhandla för er. Känsla av att bygga ett kollektiv och en solidaritet mellan människor och uttrycka att det är politiskt och att skapa en norm av att det är okej att det är det, för det är precis vad det är. Så kanske inte bara de här medlemsförmånerna eller liknande, som jag vet att det är liksom också ett starkt verktyg såklart, men för mig är det inte det som arbetarrörelsen ska handla om, utan det är just att flytta positioner för att skapa mer tillträde till rättigheter för arbetare. Och då behöver vi veta, okej, vilka rättigheter har ni inte tillträde till? Okej, då ska vi, genom att ni går med här, så blir vår röst starkare. Och så ser vi till att ni får de rättigheterna, för de ska ni ha. Så funkar det i all organisering, tänker jag. Eller bör funka. Tack. Tack, Rosalin. Tiden springer iväg här. Jag tänkte att alla ska få möjlighet att kommentera vad andra har sagt. En fundering jag har som Martin gärna får bemöta, det är just den politiska ambivalensen som man pekar på i rapporten, som Johan nämnde bland annat. För fackförbund inom TCO och SACO är ju den partipolitiska obundenheten väldigt viktig. Samtidigt så finns det ju politiska beslut som är väldigt viktiga, för till exempel kring skatter, socialförsäkringar, och även sånt som är väldigt kopplat till alltså som arbetsrätt, turordningsregler, rätten till skyddsombud och sådana saker som är väldigt nära liksom
Och det är ju väldigt mycket både politik och, men väldigt nära de fackliga frågorna också. Alltså just den här ambivalensen mellan man ska jobba med politiska saker men man ska inte vara partipolitiska. Uppfattar du, Martin, att det där ibland blir svårt att hålla isär? Jag uppfattar som att det verkar vara svårt att hålla isär för andra, men jag tycker inte det är svårt att hålla isär för oss själva. Men det är ju en kommunikativ utmaning. Men det är klart att vi är ju, alltså allt är ju på något sätt politik, så det är klart att det finns en, om man sopsorterar så är väl det någon mening politik, och engagerar man sig fackligt så är det en politisk handling också. På det sättet är ju allt politik. Men det är klart att det här blir lite knepiga diskussioner ibland eftersom det finns så, och jag tycker bara man hör vissa saker som skrivs i rapporten, som kommer fram i rapporten och som sägs i diskussionen här, att här ska man kunna lägga en särskild timme på liksom vad som är politik kontra partipolitiskt. Men det där blir ju också en förvirrad diskussion ibland, där man kan som facklig organisation som vill vara partipolitiskt obunden kan bli lite ängslig. Men det, vi åtminstone försöker agera som att det som fördelar med att vara partipolitiskt obunden, så fri från alla politiska partier, är ju att vi kan agera med väldigt stor självständighet och frihet mot alla politiska partier och just driva det som finns på våran arena, de frågorna politiskt, utan några som helst partipolitiska hänsyn. Så jag tycker det finns en positiv hävstång i det. Men det finns ju mycket politik, men jag ser ju att klockan klämtar här, men min föregående talare här pratade till exempel om arbetarklassen. Och kan säga, vi ser oss nog inte självklart som en del av, eller arbetarrörelsen sa du, och du pratade också om arbetarklassen. Vi ser oss inte som en självklart del av arbetarrörelsen, eftersom det blir ganska lätt en partipolitiskt del. Vi ser oss en del av den globala fackliga rörelsen, och vi har snarare en agenda att sammanföra alla löntagare, bygga en bred löntagargemenskap och bygga, liksom, driva ett löntagarperspektiv, vilket är ju bredare än det traditionella bara arbetarperspektivet, där man lätt kan ställa arbetare mot tjänstemän. Så vi har ju snarare en löntagaringång i det och försöker liksom brett driva de frågorna som passar för breda grupper. Samtidigt, bara för att göra det här ännu mer förvirrande då, att unionen liksom senaste handlingsprogram som togs på kongressen 2020 har huvudrubriken på första sidan: det fackliga luftet formar framtiden, en gemensam färdriktning i en föränderlig värld. Liksom så. Alltså de här frågorna skulle man liksom kunna vända och vrida på någon timme till, och jag ställer jättegärna upp på det seminariet. Ja. Det finns uppenbarligen mer saker att diskutera än vad vi har minuter kvar här. Jag skulle gärna höra både Martin och Rosaline diskutera ytterligare kring det här. Men jag tror att vi ska hålla tiden. Jag tänker Johan och Susanne får kommentera Martin och Rosalines kommentarer som avslutning på seminariet. Mm. Jag tänkte en sak som kom fram här i slutet som rörde utländsk bakgrund. Så ser vi i den här enkätstudien, så om man skulle förvänta sig att personer med utländsk bakgrund i lägre utsträckning är fackligt engagerade, så är det inte så i våra data. Utan det finns i vissa kategorier är det snarare tvärtom, att personer som har föräldrar med utländsk bakgrund är i förhållande till andra något överrepresenterade som fackligt engagerade. Men det är också viktigt att understryka att många av analyserna är gjorda på de som har någon typ av anställning också. Så att om då gruppen utrikesfödda i större utsträckning inte är sysselsatta, så finns de ju inte med i den här gruppen överhuvudtaget. Men också viktigt att lyfta fram att gruppen med utländsk bakgrund är ju inte heller en homogen grupp. Det är liksom en heterogen grupp, både vad gäller liksom, ja, utbildningsnivå, sysselsättning och så vidare. Så, Johan. Ja, det där var viktigt. Bra. Ja, men då får jag vara trogen mitt intresse då, forskningsintresse, och konstatera att det är ju väldigt roligt att höra er då, Martin och Rosalina. Och ni gör det på olika sätt. Alltså när du, Martin, lyfter detta om förhållandet mellan formfrågor och det jag kallar politik eller en vision om samhället.
Och det du sa, Rosalin, om politik, väl talat, jag har ingenting att tillägga där. Så att det ja, jättebra. Jag håller. Ja, det är där du säger är väldigt, väldigt viktigt. Det jag kan bidra med då, det är att jag tror inte att detta bara har med facket att göra. Alltså, så som jag, det här nu far det ut till nya seminarier, men jag har tänkt mycket på detta på sista tiden, att jag tycker det politiska utrymmet minskar i vårt samhälle. Och med det menar jag att det utrymme där vi talar med andra om sånt som angår oss alla och där det är möjligt att ha olika uppfattningar och där de olika uppfattningarna erkänns som just olika uppfattningar, för det är ju liksom det republikanska politikidealet då. Det utrymmet minskar. Så att det blir ju liksom både då som någonting bra, nej det har inte bara med facket att göra, det kanske kan vara skönt för er att höra då. Men det dystra är att jag tror att det är en vidare och mer besvärlig utveckling. Så om detta skulle jag fortsätta att tala gärna länge. Jättebra kommentarer från er båda, Rosalin och Martin, stort tack. Och ni ska alla ha stort tack för detta. Jag tror att det där sista är väldigt bra och ett problem i samhällsdebatten idag. Bara för att vi tycker olika behöver vi inte vara motståndare. Vi kan, och när politik och samhällsdebatt snarare blir att man delar in i läger som man ska tycka illa om, snarare än att människor med olika åsikter och perspektiv möts och tankar och idéer kan brytas. Jag tror att där har vi alla en läxa. Där skulle jag dock säga att jag tycker ändå att fackföreningarna och det som sker på arbetsmarknaden är betydligt mer konstruktivt än vad vi ofta ser i politik, i den mer traditionella partipolitiken. Men varmt tack Johan och Susanne återigen för en spännande rapport. Varmt tack Martin och Rosaline för er medverkan och era kommentarer. Och tack till alla er som har följt det här samtalet. Det kommer att gå att se i efterhand på Futurians hemsida. Och rapporten går också att hämta och ladda ner för den som vill läsa helheten. Tack så mycket alla ni som visat intresse.